Ja, vi är tillbaka här i Globen med idrottsminister Gabriel Wikström som precis har delat ut pris till årets förening. Och det gick till? Till Enskede. Varför då? De har jobbat väldigt aktivt i föreningen med någonting de kallar för Enskede-modellen. Och det är egentligen så jobbar de helt i linje med fotbollsförbundets stadgar, med det som är idrottens strategiarbete och så vidare. Men de gör det på ett väldigt genomtänkt sätt, och speciellt med barn och unga. Hur viktigt tycker du att det är för dig i din roll som idrottsminister att komma hit till fotbollsskalan och vara en del av den? Jag tycker det är jätteviktigt. Dels att kunna träffa inte minst aktiva i föreningarna som är här och kanske får priser eller fått en chans att komma hit. Men naturligtvis också för att manifestera att fotbollen är någonting som är till för alla och en av de starka sammanhållande krafterna i det här samhället. Och kanske den lättaste frågan den här kvällen. Vem tar hem guldbollen? Ja, det är väl ingen högoddsare, men det blir ju såklart Zlatan. Och väldigt mycket härligt ikväll för fotbollen. Försöker visa upp sig från sin bästa sida. Det var lite tråkigare senare igår i Helsingborg. Ja. När flera så kallade supportrar tog sig in på planen efter slutsignalen mellan Helsingborg och Halmstad. Mm. Vad tänkte du när du såg det där hända? Ja, det är naturligtvis väldigt tråkigt, och speciellt som avslutning på hela säsongen. Nu får man ju från polisens sida och också fotbollens sida analysera vad det var som gick fel och vad man hade kunnat gjort bättre. Men helt klart är att det här är helt oacceptabelt, och det visar bara att vi måste göra ännu mer för att motverka den här typen av beteenden. Ja, vad kan ni eller du som idrottsminister göra för att stoppa det? Vi har gjort flera saker. Dels så har vi förändrat lagarna nu senast med maskeringsförbud till exempel. Vi jobbar också väldigt tajt mellan samhällets institutioner och idrottsrörelsen för att motverka detta. Vi kan ju se ett antal undersökningar att publiken känner sig tryggare, antalet incidenter har gått ner. Men tyvärr så kommer den här typen av händelser och förstör hela bilden, och förstör också för, naturligtvis för de som både spelar matchen och publiken som är där på plats. Hur kan det komma sig att det liksom händer gång på gång? Vi har sett flera gånger under den här fotbollssäsongen att åskådare tar sig in på planen och är så nära. Mm. Och det kan ta sig till och med. Vi har sett till exempel en målvakt i Östersund som har attackerats. Hur kan det gå så gång på gång? Men jag tror att det fortfarande finns läxor att lära för fotbollen och arrangörerna. Och nu får man ju analysera exakt vad som gick snett igår. Men jag tror att det handlar om att ha fler vakter på plats och också att polisen tar den här typen av matcher på mycket större allvar. Det är tråkigt att behöva säga det, men det är nog den riktningen vi behöver gå. Och vi såg ju under matchen igår, eller rätt sagt efteråt, att det var en del kritik mot att polisen var för få på plats. Det tog för lång tid innan de kom in, och istället så var det folk från Helsingborgs IF som fick gå in och gå emellan. Vad tänker du kring polisens agerande? Ja, vi ska ju inte dra alla slutsatser redan nu, utan man får göra sitt analysarbete och utvärderingsarbete först. Men det är klart att det är väldigt olyckligt, och det är olyckligt när den bilden sätter sig. Utan nu handlar det om att man måste se vad kan man göra mer i framtiden, vad kan man lära ut av den här typen av händelser, för det är ju helt oacceptabelt. Och nu kom det nyheter för bara en liten stund sedan att det är Henrik Larsson som var högst inblandad i den här incidenten, kan bli anmält till disciplinnämnden för att han i så fall då har gjort sig redo för att gå på till motangrepp med våld. Vad tänker du kring det, att det är Henrik Larsson som i början liksom blir attackerad på något sätt, att han också kan bli anmäld för detta? Ja, det där vill jag egentligen inte kommentera, utan det blir någonting som disciplinnämnden i så fall får titta på. Men jag kan bara konstatera att grundproblemet det är ju att det finns ett antal rötägg som inte drar sig för att förstöra den här typen av idrottsupplevelser. Och det är det som är grundproblemet, och det är också de som vi ska angripa.